Kulturförvaltningens uppdrag är att öppna världar och att bedriva biblioteks- och andra kulturinstitutioner i staden. Eftersom vi har ett uppdrag att nå alla så vill vi ju använda de mobila teknikerna och digitaliseringen så mycket som möjligt också. Vi har ett stort behov och ett stort tryck på biblioteket att man vill ha visningar, och då har vi inte riktigt kunnat möta den efterfrågan alltid. Och då såg vi en möjlighet att göra digitala visningar med hjälp av en app. Jag ser appen som ett hjälpmedel som underlättar för besökarna i alla delar i interaktionen med biblioteket igen. Men det hjälper även bibliotekarierna med deras arbete. Så jag ser den här appen som en liten digital bibliotekarie i fickan egentligen. Appen har väldigt många funktioner. Du kan göra mycket roligt där. Du kan dels göra allting som du kan göra i webbkatalogen. Så du kan förlänga dina lån om de börjar bli försenade. Du kan göra reservationer. Du kan läsa boktips. Vi har en koppling till våran blogg. Du kan ta ett quiz och se hur smart du är, hur mycket du kan. Det finns mycket roligt du kan göra i appen. Det här projektet har vi använt oss av beacon-teknik. Det är små blåtandssändare som man monterar runt om i lokalen. Det här skickar ut en signal som din telefon kan plocka upp. Och det här gör att du kan brygga mellan den fysiska världen där vi rör oss och den här digitala upplevelsen som vi bygger i apparna. Det har varit väldigt roligt att samarbeta ihop med CGI. Resan har varit lång och ibland strapatsfull. Men vi har ju alltid hittat rätt. Men våra användare har varit så positiva. Det är så gott som enbart positiv feedback. De tycker det är väldigt enkelt och smidigt att förlänga sina lån. Att sitta på spårvagnen och lägga en reservation, bara en sån sak.